Alla folket, hur mår ni idag? Nu är det ju som sagt Hönökonferensen denna veckan. Och nu vill jag bara berätta vilka nattkonserter ni kommer vara på Nimbus denna veckan. Igår kväll så var det Isak Risell med band. Och ikväll så är det en tjej som heter Maj som spelar. Och imorgon kväll så är det ett band som heter Pedrus som kommer att spela. Och sen på lördag kväll så är det ett band som heter Rånarligan. Så det ska bli riktigt roligt. Så ni som är här på Hönökonferensen, så ni ska dit kolla på de här konserterna. Det ska jag med. Hoppas vi ses där. Så vi kanske ses där på Nimbus på dessa konserter. Ja. Så får ni gärna prenumerera på mig på min kanal. Så, och lägg gärna till mig på Snapchat joel.davidsson5 och på Instagram Joel Davidsson med 2 L. Så får ni ha det så bra. Hej då! Nu var det helt lilla katter. Ja. Säg gärna hej till katterna. Så, ja. Visst är hon söt? Ja, ni får det så bra allihopa. Hej då!